Det här är Nätet runt. Jag heter Mischa, det här är Olle Kvarnsmyr. Här kommer vi att kolla in de bästa klippen på nätet just nu. Berätta. Ja, idag blir det katter. Det blir lite söta katter. Det blir lite fluffiga katter. Det blir lite katter med fyra små gulliga tassar. Blir det något mer? Ja, det blir dessutom världens bästa kungliga hattsajt. Vi kör. En katt som åker på en robotdammsugare. Mm. Och katten heter dessutom Max Arthur, ett imponerande namn. Och det är Max Arthurs matte som är hälften estnisk och numera hälften amerikan som heter Texas Girl 1979 som har lagt upp klippet. Okej, okay. Men hennes katt Max Arthur är väl inte den enda som åker på sådana här dammsugare? Nej, visst är det fler? Ja, det blir som en trend med katter på robotdammsugare. Det hela nätet har svämmat över med katter med robotdammsugare. Det är lite konstigt, varför gillar katter att åka på sådana där? Ja, jag vet inte alls. Det är kanske är skönt att sitta. Har du en sån här dammsugare? Nej, men min svärfar, han är stor förespråkare, men jag är skeptisk. Jag tycker den fastnar ju framför soffan hela tiden. Du, ska vi gå vidare? Ja, absolut. Men det här var det gulligaste jag sett i hela mitt liv. Ja, det här är ju fullständig sötchock. Ja. Och papagojan kliades perfekt på katten. Precis vad katten ville ha, vill lika ge det. Men du, en katt och en fågel, ja. Alltså, det brukar ju inte funka så här. Nej, men tydligen så är det, om papagojan inte är mindre än katten, nej, så är det okej. Okay. Då kan den försvara sig om katten skulle bli lite argsint. Och de här var ju bästa polarna. Ja, de var så fina. De såg lite läskiga ut, klorna. De var lite läskiga, men det var mest gulligt. Lite Micke och Molle. Ja. Micke och Molle? Men du vet, olika. Ja, okay, ja. Vi går vidare. En katt som äter honungsmelon, det har jag aldrig sett någonsin. Ja, det här var ju katten Bruce som har lagts upp av signaturen Resgalen. Mm. Och honungsmelon är lite som kattmynta. Katten blir liksom, den blir galen, den vill ha mer. Så fort den får lite honungsmelon. Och den här katten var verkligen galen. Ja, den var galen. Vi måste tänka på att ta ut kärnorna. Just det. Annars kan den bli som... Just det. Mm. Men du, tack så jättemycket för klippen du visade. Och tack Resgalen för att vi fick visa upp det här gulliga Brew som äter honungsmelon. Mm. Nu har det blivit dags för dig, Olle, att rekommendera en sajt. Ja. Och den här sajten är så rolig så att man smäller bara av. Världens roligaste kungliga hattsajt. Mm. Och det är svårt att liksom... att se någon av de här hattarna, se vilken som är roligast, men alla är ju bara roliga. Dykargrejen, den här konstiga tanthatten. Korvmössan. Ja, det är så roligt så att den är helt fantastisk. Sverige
kungasajten.com heter URL:en. Mm. Vad tror du att kungen själv tycker om det? Jag tror han älskar den här sajten. Det tror jag också. Du gillar hattar själv? Ja, jag är förtjust i hattar. Mm. Jag tror att det är ett arv efter min far. Som du måste välja en att ta på dig ikväll. Lampskärmen. Bra val. Ja. Nu är det dags för mitt klipp. Du kan själv lägga upp en filmsekvens på mitt klipp. Olle, berätta hur man gör. Ja, man går in till Aftonbladet, tittar i vänstermenyn och där ser man, åh, mitt klipp. Klicka där och då kommer man till mitt klipp och där trycker man på registrera och så skriver man in lite och sen är det bara ladda upp hur många klipp man vill. Mm. Jätteenkelt. Ska vi kolla på ett mitt klipp nu? Ja, och det här är signaturen Joppy som har lagt upp ett fint klipp. Yes. Jag tror inte det är mer fart. Du, vad sa den där killen när han gick fram till kameran? Ja, nästa gång tar vi mer fart, tror han. Nästa gång tar vi mer fart. Ja, det var kanske det som var det roligaste i det här klippet, för det blev ju inte så bra. Nej, det blev det verkligen inte. Joppy, denna man från, jag tror han är från Kiruna, som gör lite action. Jag har aldrig varit i Kiruna, och jag vet inte vilken tid på dygnet det var, men det ser ut som en väldigt tråkig stad. Det händer verkligen ingenting, så jag förstår att man typ så, vad ska vi hitta på idag? Vi åker på en cykel och försöker hänga i ett tak. Bra Joppy, tack för den. Det är slut för den här gången, berätta vad som händer nästa gång. Ja, då blir det en kavalkad, en revy av nya roliga klipp och sajter.